Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än den här. Den här har jag köpt på Lyko och det är deras 24 days of K-beauty. Och det står nämligen att det är från Beauty Mall och det står NO, så jag tror att det här är ett norskt K-beauty märke eller distributör. I do not know. Jag kan ta bort de här små klister och det här som plomberar kalender. Men jag är taggad, jag köpte den här kalendern. Jag har lite majs mellan tänderna. Jag åt precis middag. Och nu kommer jag vara tokig på den här majskornet. Tills dagen jag dör. Åh nej. Är ni som mig, jag kan inte tänka på något annat. Okej, jag ska försöka ignorera det. Men det här är i alla fall 24 days of K-beauty. Jag köpte den här för cirka 2000 kronor på lyko.se. Och jag har givetvis länkat den här redan för den, har en reklamlänk. Och om ni vill handla en adventskalender eller någonting annat som jag brukar prata om, så ligger nästan alltid reklamlänkar nere i min beskrivning. Om du inte vet vem jag är, hallå! Jag heter Margareta, så här år köpte jag massor av adventskalendrar. Och resten av året så gör jag massor av skönhetscontent, så du vill definitivt trycka på prenumerationsknappen. Så här ser den ut, jag tycker att den är gullig. Jag tycker att den faktiskt är riktigt, riktigt gullig. Vi ska se också om innehållet speglar verkligen vad som är i. Jag gör ett sista försök med den här. Stackars... majskornet. Nej. Den kommer få vara där hela videon. Vet nu... Eller... Jag kanske fick bort lite grann, men... Vet med er nu att jag kommer sitta här 20 minuter nu i pure agony för att den är där. Och jag är för lat för att gå härifrån. Lucka nummer 1 i K-beauty-kalendern är... Ifrån Peri Pera så har vi fått deras velvet, ink, eller ink velvet i 17. Vad är det för något då? Rosy Nude. Creamy textured velvet tint that provides high pigmented colors with ink lasting effect. Är det ett rouge? Är det ett läppstift? Är det en tint? Är det en multiprodukt kanske? Oj oj. Multiprodukt eller? Ah. Gud vad gott den här luktar, jättesött. Det här är nog typ ett läppstift eller en multiprodukt till både kinder och läppar kanske? Nej, apply to lips using brush tip. It's a lipstick helt enkelt. Okej, fullstorlek. Första luckan, makes me very happy. Majskornet, not so much. Och då tänker hälften av er, men ta bara bort det förbannade majskornet på toaletten. Men jag kan inte gå härifrån. Lucka nummer 2. Också ifrån Peri Pera. Undrar om det är det här märket, alltså att hela den här kalendern är med det här märket. Peri Pera, det är möjligt. Och jag har aldrig hört talat om det, men det är ett K-beauty-märke i alla fall, så mycket kan jag säga. Det är i alla fall en fullstorlek mascara och ni känner ju mig vid det här laget. Älskar att få fullstorlek mascara och jag tycker att det är en sån här grej ni vet som många av er faktiskt gör slut på. Den heter Ink Black Cara 04. Och det är som sagt en fullstorlek, så här ser den ut. Samma märke då som den andra. Peri Pera. Made in Korea. Manufactured for Clio Cosmetics. Jag förstår inte. Det här står bara. Alltså på Lyko så står det typ no brand K-beauty kalender typ. I don't know man. Okej, två stycken första veckas sminkgrejer. Det gör mig glad. Om det är Peri Pera i den här också så lär ju hela kalendern vara det liksom. Okej, det vet vi inte för den här är obrandad. Däremot så älskar jag att testa beauty blenders. Den är inte obrandad förresten. Jag vill känna hur den känns. Det är en stor svamp. Den är enormous alltså. Alltså, tänk dig den här blöt sen. Den har en väldigt speciell form också. Det är ett BM på den. Ja, det kanske är efter den här kalendern. Beauty Mall. Ja. Slänger mig i plasten. I don't know. I'm gonna keep that. Jag behåller typ alla svampar. Jag tycker det är spännande. Fyra. Är något tyngre? Det är bra. Vad var det jag rev? Läppprodukter jag på mig. Nej då, här har vi ett annat. Här har vi Etude House. Det här är deras Son Jung Relief Toner. Etude House är ett av de här OG K-beauty-märkena som liksom kom till väst först.
Otroligt fint. Det här är en relief toner, återfuktande toner. Den här är lugnande också om inte jag missminner mig. Det står väldigt mycket bara på koreanska på den här. Men Etude då, jag tror att de bara heter Etude nu för tiden, men förr så brukar jag tro att de brukade heta Etude House. Är otroligt populärt, har testat mycket genom åren. Inte den här dock. Pure and mild toner. Good for you, boo. Lucka nummer 5. Vad har vi här då? Också ifrån Etude. Jag har deras baking powder deep cleansing foam. Jag ska berätta en sak. Min kompis Eva, om du tittar på det här, hej Eva. Eva är frisör och en av mina närmsta vänner. Hon har funnits i mitt liv sedan jag var typ 15, I don't know. Men hon, när jag flyttade till min lägenhet, alltså det är två boenden sen, det är tre boenden sen, då lämnade hon en rengöring hos mig som hon hade som en liten hylla med grejer som slapp och konka saker. Och det här är en av de produkterna, jag är ganska säker, fast i spurstorlek då. Jag känner igen förpackningen, men jag kan ha fel, men som hon lämnade hos mig och hon älskade. Men baking powder deep cleanser alltså. Exciting. Okej. Det här båda är gott. Jag älskar också K-beauty så mycket. Men ibland kan man bli lite inruttad på vad man liksom brukar använda. Lucka nummer 6. Ifrån Kundal. Så säger man ju givetvis inte. Så är det en premium hair treatment. Honey och macadamia. Det står baby powder längst ner. Är det baby powder i eller är det baby powder? Det är väldigt mycket koreanska tecken här. Och det är väldigt lite magisen förstår av det. Cirka 0. Så jag kan inte få veta någonting mer än att det står premium hair treatment. I think I will have to be a little bit more googling for that one. Exciting, exciting. Nu ska vi se här. 7. Vad har vi i lucka nummer 7 då? Laneige! Wabam! Laneige är ju tekniskt sett inte ett K-beauty-märke. För att det är kanske gjort i Korea. Men det är ett amerikanskt kanske företag. En del ser det som K-beauty, en del inte. Men oavsett så gillar jag Laneige väldigt mycket. Dock har jag inte testat den här Radiance C-creamen. Alltså faktiskt, jag har inte gjort det. Gud, nu är jag på att tappa min telefon i fickan. Herregud. Ja, det är en liten vitamin C-kräm från Laneige. Och jag tycker mycket om Laneige, men jag har inte testat den. 8 är bredvid i alla fall. Så ska jag se här om jag kan. Oj, nu kliar jag mitt på mitt lock. Det är mycket nu. Kom igen, bubbis. Du got this. Jag har så jävla, jag gjorde så långa naglar nu för att jag tänkte att nu kan det inte vara så många adventskalendrar kvar. We are never, det ligger kalendrar runt mig. Vi är inte klara än på länge, hörni. I lucka nummer 8 så har vi, vad har vi? Ifrån Goodall, Goodale, så har vi Vitamin C Dark Spot Serum Care. Och återigen har jag inte testat, det blir väldigt spännande det här. Jag kommer testa säkert en hel del av de här, jag kommer spara dem i alla fall och se om jag hinner göra det. Men det här är alltså ett Vitamin C Dark Spot Clear Serum i 10 ml. 9 har vi här. Ska se, det här båda i alla fall, eller det här börjar ju jävligt gott alltså. Det har ökat en hel del K-beauty produkter, eller K-beauty kalendrar i år. Det här är också ifrån Kundal. Det är deras Honey och Macadamia Shampoo är det här. Och ni vet ju hur jag känner, får man shampoo så vill jag ha balsam. Och då hoppas jag ju då verkligen att jag får det. Nu ska vi se här. Ska bara. Det står på framsidan att den doftar vit mysk. Den luktar jättegott, okej. Vi får väl se. Om vi får balsamet så kanske jag sparar den också då. Nej, men jag älskar att testa K-beauty-grejer. Alltså Korea är så långt före oss när det kommer till skönhet. Alltså de är så långt och långt bort. Saker som trendat där och har trendat i 10, 15, 20, 35 år typ. 550 miljoner år. Bara, väst, bara, hårspa. Man bara, snark. Och därför ska man ju alltid lyssna. Därför ska man ju alltid lyssna på koreanerna. That's what I mean. Här har vi fått en ifrån Peripera också. Deras Ink Thin Thin Brush Liner. Och då är jag nyfiken då. Hur thin är en brush liner som heter Thin Thin? Inte så thin, bara thin. Det ser ut som Epic Ink Liner faktiskt. Ifrån NYX. Den där får vi ju testa. Också smink då. Kul ändå. Jag förväntade mig nog inte så mycket smink i den här. Jag ska ta ut 11 innan jag
kilar in tian så kanske blir lite mindre straggle. Oh no. Vänta. Jag ska bara sätta dem på sin plats igen. Du vet att det är ett helvete att få tillbaka de här lådorna annars. På sin rätta plats. Så I'm doing my best. Lucka nummer 11. Än så länge, riktigt bra kalender faktiskt. Här har vi något verktyg. Jag gissar att det är kanske nagelfil och skit. Jag kan tillåta lite skit. Men det är inte mycket skit. I'm over mycket skit. Beauty mall, det är i alla fall för kalendern. Ah, det är en spatel faktiskt. Okej, okay. Det här är faktiskt, vet du vad? Det här är så jävla koreanskt så det finns inte. Varenda hudvårdsintresserad korean har en sån här. Det är många som ni har säkert sett på TikTok som applicerar också smink och så med en sån här. Den där ska jag nog faktiskt behålla. Jag älskar sånt där. Okej, okay, I'm a sucker. Lucka nummer 12. I'm a sucker for ya. Den här har vi mer smink ifrån Etude. Och vi har fått en brow-produkt. Och i Korea brukar brunprodukter säljas i en färg. Det här är Drawing Eyebrow. Ja, det var spoolig på ena sidan. Och den är för övrigt i Grey Brown. Men den heter 02 dock. Ah, det är en triangelbryn penna. Gud, ska vi göra lite testar K-beauty smink eller? Du vet att de är, om man gillar det här naturliga, mjuka, följsamma sminket, då brukar man i regel älska koreanskt smink. Om ni vill det, lämna en kommentar så kan vi definitivt plocka ihop. Jag kan också komplettera och handla lite annat. Kanske ett full face K-beauty smink kanske? Vad tycker ni? Lucka nummer 13. Ifrån Etude har vi också fått den här Son Young Relief Toner. Det är samma som vi fick fast det är en mini. Why? Hatar när vi gör så. Är det exakt samma? Ja. Nu har vi alltså fått en bebis av den stora vi fick innan. I don't like that. I do not like that but I do not hate this. Kan vi väl säga ändå. Jag vet att vi allihopa när vi sitter här och tittar på den här bara gud vad vi längtar efter. Efter Glow IDs adventskalender. Och det är legit den sista adventskalendern som jag genuint är så här. Jag vill äta det. Alltså jag tycker som sagt fortfarande att kalendern är kul. Om det är nu, om ni ens går på det liksom. Men jag gör verkligen det. Men jag längtar efter eller Glow IDs variant. Därför kändes det här som en rolig. Åh, en rolig kalender att öppna just för att K-beauty liksom. Här har vi från Beauty of Joseon. En av de bästa solskydden som har släppt sista åren. Och det här är då minin såklart. Synd att vi inte har fått den här i full storlek. Den hade så många älskat. Jag älskar den här. Kommer 100% behålla och lägga i min rese lilla handväskehög. 15. Där har vi någon skit, någon bös. Och nej, en beautyblender förvaring. Ja. Det finns väl värre saker, men det här är alltså en så, och sen är svampen är, oj den här är ju för, kolla vi har fått en för stor svamp för ägghållaren, ser ni? Det är ju lite, tänk den här blöt, det är därför den ska vara så här för att man ska kunna ha den blöt och så ska den ändå kunna släppa ifrån sig vätskan. Jävligt dåligt planerat när beautyblender som de då också har valt i kalendern, inte är där. Eller inte får plats i den liksom. Oruttigt och ärligt talat det blir lite budget när man inte har tänkt någonting. Man har bara fyllt upp den liksom. Här har vi ifrån Lunage, den här älskar jag. Det här är deras toner och moisturizer i ett, alltså cream skin. Det är en väldigt rik och härlig toner. Jag har den i mitt badrumsskåp nu. Det här är alltså en mini bebis, men Lunage är grejen alltså. Och jag har den här, det är en jättehärlig och rik, rikt ansiktsvatten helt enkelt. I'm a sucker for ya. 17. I 17 så har vi ifrån Purito deras daily go to sunscreen i SPF 50. Det är en 15 ml, så det är en resesize, men den här är också dunder härlig. Ni har säkert sett den förut. Den är superhärlig. Hade också kunnat vara en sån här produkt. Varför fick vi inte den här i full storlek? Det hade jag mer än gärna haft, den här är jättebra. Den är också, den doftar typ ingenting. Varför? Jag vet att det här är därför den är mångas favorit. För den doftar typ ingenting och många solskydd kan ju ha ganska stark doft. Så den är verkligen nice. Bra tips om ni är lite mer, om ni är lite mer känsliga mot doft.
I lucka nummer 18 så har vi ifrån Thank You Farmer Rice Pure Clay Cleanse Clay Mask 2 Foam Cleanser. Det är alltså en clay-rengöring. Inte sett, inte testat. Spännande. Dock antagligen lite för uttorkande för min väldigt torra hud liksom. 19, 1, 9. Också ifrån samma märke så har vi fått deras Rice Pure Essential Toner. Väldigt mycket K-beauty men också väldigt mycket asiatisk hudvård. Thailändsk, japansk har väldigt mycket ris i fokus. Givetvis för att ris är ju en väldigt, det är inte bara en mat utan det är ett... Det är en, vad ska man säga, det är liksom en del utav din vardag på många sätt. Och man vill ta reda på både, du vet, givetvis äta det som mat men också ta reda på typ så här växten. Man vill kunna göra mer saker med riset, risvattnet och så vidare. Och därför så har risprodukter blivit väldigt populärt. Inte testat den här dock. Och varit det i kanske ärligt talat hundratals år, kanske tusentals år. Ärligt talat. I lucka nummer 22. Varför får jag inte ut den här? Jaha. Öppnade ett locket där skulle vara. Ifrån Etude har vi också fått deras Hydro Barriärkräm. Och det är 92% av någonting. Men vad då de här 92% är, det vet bara de. För att det står på koreanska. Och jag önskar, det är faktiskt två saker som jag önskar så mycket som att jag kunde prata koreanska. Men det kan jag inte. Det är i alla fall en 50 ml så gott och väl en full storlek barriärkräm, vilket vi, you guessed it, älskar. Så kör vi lucka nummer 21. Här har vi också ifrån Thank You Farmer deras Pure Gel and Cream. Undrar om det är en gelkräm då eller om det är en gel, eller en kräm som blir till gel eller. Oj. Kolla. Det är inte ofta jag gör close-ups på den här videon, men kolla. Det är som ett gel-lager och så är det kräm i mitten. Alltså jag måste typ testa detta. Pure Gel and Cream. Fuck, jag fattar inte. Eller jag kan inte läsa och förstå något mer. Måste testa. I will be googling that for sure. 22. I 22 så har vi en puderpuff. Asså vad billig utfyllnad hörni. Det måste jag ändå medge. Vi hoppar vidare till 23. Det här är något tyngre i alla fall. Bodywash ifrån den här kundan. Kunde vi inte ha fått balsamet i alla fall då, så hade vi kunnat testa lite mer Fairly eller. Där är kundans honey och macadamia bodywash. Natural moisturizing refreshing bodywash. Mmm. Men jävlar vad det luktar gott. Mm. Oj, oj, oj. Okej, ja, ja. Finns väl värre saker att få i en kalender, tänker jag. Och så ska vi avsluta då med lucka nummer 24. Och ni vet ju vad jag önskar alltid. Jo, men det är ju såklart att det bästa for last. På julafton vill jag ha det bästa av det bästa. Och vi verkar ha en fullstorlek i alla fall. Från Allure and Brush Set. Va? Vänta. Vad är detta? Allure Brush Set. Vad är detta? What? Okej, okay, vi tar ettan då. Kolla, man tar ut. Tar ut. Läpppenna i den första. Vilket tal skulle du sitta? Okej, okay, det där var ettan. Och så tar vi tvåan. Liten blending brush. Oh my god! En liten blending brush. Trean. Och en pencil brush. Men gud, jag har aldrig sett någonting så här. Fyra. En spoolie. Okej. Okay. Och femman då. Snälla en fluffig då, eller snedskuren. Ja, ah, en liten lip brush typ. What? Jag har aldrig sett något sånt här innan. Den här måste jag testa. Det kommer bli en reel eller en TikTok på den här kan jag säga. Det säger jag nu att det kommer att bli. Jag ska bara se om jag kan få in den i plasten igen.
Antagligen inte. Oh my god, jag har aldrig sett något sånt här innan. Har ni det? Exciting! I will be for sure trying that. Och där hörni, har vi adventskalender. Beauty Mall K-Beauty Advent Calendar. Är den här dålig? Absolut inte. Det tycker jag inte. Jag tycker faktiskt att den är ganska bra. Med det sagt så kostar den här då 2000 kronor. Om man kan få den här, du vet, 20%, 30%, du vet, någon typ av rabatt, då tycker jag att det här verkligen är en prisvärdig, eller en rolig kalender, för att det är ändå en del fullstorlekar, framförallt i smink. Rolig mix utav K-Beauty, och det är en väldigt fin kalender. Så att om du är intresserad utav K-Beauty och inte typ vill vänta, eller du vet, så här på Glow ID eller Dermaspace eller någon av de andra, så tycker jag definitivt att det är en bra adventskalender. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Jag tror att jag börjar bli lite blind nu för vad som är bra och för vad som är dåligt. Jag behöver titta om lite videor och så. Men jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Kika in det, så syns vi igen i min nästa video. Okej! Okay.